Fröken Nyström. Fröken Nyström har besök. Jaså? Ja, han väntar där inne i frökens rum. Jaha. Jag brukar verkligen inte släppa in vem som helst. Men eftersom det nu var frökens bror så tyckte jag att jag... Jaså, jaha, ja. Vem är du? Du, jag har letat efter dig ganska länge. Jag förstår inte vad... Nej, det är klart. Du spökar ut det skickligt. Det måste vara något misstag. Du sa att du var min bror. Ja, lika mycket som du är Berit Nyström. Gör du? Jag vill se hur du ser ut. Utan jumper. Hej. Nej men... Berit, vad är det? Jag har ändrat mig. Va? Får jag krypa ner hos dig? Det var hundar på att vänta dig fort. Ja, jag är rätt spontan av mig. Nej men Berit. Förra gången var du inte så angelägen, Berit. Nej, men jag satt där inne och ångrade mig så väldigt och blev som ett tryck. Tryck? Ja, det känns Berit. Dina blåa ögon och din svarta lilla själ. Jag gick på en nit igen fast jag kände dig så väl. Dina tänder låg så vita, dina ögon glänste blå. Är man då en idiot om man glömmer att min själ är svart som sol? Är man då en idiot om man glömmer att din själ är svart som sol? Ta Georg med dig. Vad du än gör, släpp inte ur sikte. Tror du att det är hon då? Ja. Du förresten, kolla särskilt noga att hon inte slinker in någonstans och maskerar av med någonting i den vägen. Jag kanske ska ta någon av tjejerna med mig. Ja, gör det, gör det. Misstänksamma. Måste se äkta ut. Kom.
har mycket starka skäl att tro det. Snälla, inte hon. Jag tror knappt hon dricker annat än te och hallonsaft. Vad skulle hon kunna misstänkas för? Det är mord. Mord? Den blekfisen? Ja. Nej. Vi misstänker det. Den senaste tiden så har hon arbetat på bordell. Nej, men snälla konstapel. Och där har hon skjutit innehavaren. Vi har tidigare rapporter på kupper om sammanlagt 2 300 000. Vill Frina din sitta? Säger ni, jag har inte lagt märke till något särskilt den sista tiden. Jo, det har jag gjort. Jag brukar inte vara indiskret. Det här är förskräckligt lyhört här i huset. Hon har alltid varit så moralisk och tråkig, den flickan, inte min stil. Men i natt ska staten tro att då var det hon som hälsade på i kandidatens säng. Alltså? Ja. Och det är ovanligt. Ja, det var ett framsteg. Ja, det är väl så att de som ser ärbarast ut, de är värst. Nej, jag vill inte påstå att vi var några änglar på min tid heller. Jag gick i lyceum för flickor. Kan konstapeln ana vad vi gjorde? Mm? Ja, det tror jag att jag kan ana. Vi skäms på sig. Uff då. Ska befästas. Vilket då? Förlovningen förstås, Berit. Är du inte klok? Jo visst, men jag är gentleman, Berit. Och eftersom jag har tillbringat natten tillsammans så ska vi förlova oss. Ja, tack, men det är faktiskt inte nödvändigt. Ja, inga män, Berit. Utan jag är en som du verkligen kan lita. Ja, god dag. Dag. Vad kan jag stå till tjänst med? Ja, vi skulle förlova oss. Nej, men det var roligt. Ja, förlovningsringarna, de har vi här. Och det finns ju så mycket olika. När det gäller förlovning så kan ju önskemålen variera kolossalt. Både när det gäller pris, modell och material. Ja, huvudsaken är ju att det blir någonting bestående. Någonting som håller livet ut, Berit. Mm. Ja, men då är det guld. Guld, ja. Guld är alltid guld. Oj, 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 oj. Ja, det får inte vara för dyrt heller. Har ni studentrabatt? Nej, tyvärr. Vad säger du om den här, Berit? Den är lite i tunnaste laget, men det är ju inte priset som räknas. Naturligtvis inte. Kanske en engångsvara. Förlåt? Jo, nej. Jag sa att jag skulle väldigt gärna vilja ha mitt Einars namn ingraverat. Skulle det kunna gå med samma? Med samma? Ja, snälla. Nej, det blir nog väldigt svårt. Jo, snälla. Det är nämligen så att det här är en sån här spontan förlovning. Och om det vi inte gör idag och väntar tills morgon så kanske det inte blir av. Ja, jag ska se vad jag kan göra. Ja. Var det Einar? Ja.
tror du att du kan klara att gravera in namnet Elna? Minns han? Samma? Ja. Min fästmö! Vad är det? Såg du inte? Var någon som försökt sno din motorcykel? Va? Ja, var någon pilla på sparkstöten. Nej. Eller vad heter den nere där? Nej. Att du inte ens kan låta en veterancykel vara i fred! Ja, vi ska göra ett undantag så... Hallå? Detta var intressant. Är det inte häckningstid nu, eller? Ja, tack för idag, Oskarsson. Hör av mig imorgon om det blir väder. Ja. Ska vi bara skrämma när? Du, när jag lägger fram i rätten att du kommer instörtande med höjt motvapen. Ja, gosse. 2 år, det är ett minimum. Och jag skräms inte. Men om du ger oss vad du har så kan ju jag uppfatta kniven så att du behöver den för dörrlåset. Ja, Haveling. Hur hittar du vägen hit till Uppsala annars? Jag skuggade er. Simonsson? Ja? Han där ute, kandidaten, han lever fan. Han ser en kontakt uppe på justitiedepartementet också. Du, hälsa den fan att jag bara saken värre för honom. Ja, det ska jag. Jo, alltså. Vi kan inte komma åt Berit Nyström om vi inte hittar någonting som förknippar henne med de andra brudarna. Och vi har inte ens ett enda fingeravtryck. Vad har du då?
Ja. Släpper du mig om jag hjälper dig? En erfaren polisman inger sig aldrig i någon kohandel med en klient. Det hämmar sig i framtiden. Ja. Jag säger väl ingenting. Här kan jag vara vem som helst. Ett födelsemärke. Du, huvudsaken är att ni sätter in det. Gärna på livstid. Hur har draken det idag då? Jo då. Lite enformigt kanske. Saknat mig då? Kolossalt. Det är inte lätt att vara hemmaman. Nej, just det. Vi kanske skulle ta och hitta på någonting åt dig. Omskolning. Fast det är ju väldigt skönt att ha någon som pysslar om en när man kommer hem. Skulle vara gott med en drink före maten då. Mm. Inte mig emot. Tror du skulle hämta en åt mig? Tror du det? Dumt va? Jag är ju tjej. Det var ett tag sedan du var här, hörru. Sara? Var har varit borta ett tag? Ja, det är ju så mitt jobb. Det är inne i 95 jobb precis. Det är ju några pengar då? Jo då, blir det nog. Skål. Jag börjar bli oroad. Varför det? Ska jag säga som sanningen är som har jag varit tvungen att tära på kapitalet. Och det är ju inte bra. Jag vet ju varenda EPA-ekonom. Nej. Det låter inte så bra. Nej. I synnerhet som allting kostar. Kan tala om att vi har gjort av med 250 000. Från början fanns det exakt 1 miljon på mitt konto. Vårt konto menar du väl? Ja, det är ju en formsak. Det står ju faktiskt i mitt namn. Allt mitt är ditt. Allt ditt är mitt. Jag undrar just det. Hur är det egentligen? Det är allt ditt. Lite egna pengar har jag väl. För jämställdhet, som det brukar stå i äktenskapsannonserna. Var finns de? Skål, styrman. Skulle det vara skoj att veta hur det bär åt, liksom? Hur det går till väga? Jag tror väl att det... lätt fixat, precis som alla andra tror. Ja. Ja, det kan det vara. I liten skala och med stor förlustrisk. Men för stora pengar, säkra pengar, fordras ett minutiöst arbete. Talang, törs jag säga. Uthållighet. Förmågan att sätta samman informationer. Man måste få en klar bild av klienternas kapitaldispositioner för att kunna styra dem på ett ändamålsenligt sätt. Så står det i veckans affärer. Blir det några affärer den här veckan då? Ni går alltså in i en juvelerarbutik tillsammans med er fästmö. Och ni påstår att ni inte visste att vi har avsikt att genomföra en kupp. Det är inte min fästmö! Nej, men ni tänkte förlova er inom kort. Nej, det var bara ett infall. Erkänn att det var så här. Ni hittade på det med förlovningen. Bara för att kunna operera ostört över era butiken. Tvärtom! Så här var det. Det var så här. Att hon försökte kasta sig över mig. Hon nästan...
Och nästan våldtog mig. Ja, det låter konstigt, men så var det. Och jag blev lite till med det, för att jag är en ganska ensam människa. Var gömmer de pengarna någonstans? Vet inte. Nej, det vet ni inte. Någonting på 2,5 miljoner kronor som hon har snillat till sig. Va? Plus ett rånmord. Nej. Jo. Så om ni inte samarbetar med oss och ger oss de upplysningar som vi behöver när det gäller hennes pengar, så känner vi oss nödsakade att begära er häktad för medhjälp. Gymnastiken. Vad betyder det? Gymnastikinstitutionen. Ja, detta hände för ett tag sedan. Hon gick in där. Och jag satte mig utanför för att vakta. Och sen så kom hon inte tillbaka. Ja, får jag gå hem nu? Nej. Jo, förresten. Ni kan få gå hem nu. $20,000. Vad kan det vara värt? Fråga inte mig. Det är ditt beslut. Investera i stenhus. Ja. Ska ju vara bland det bästa man kan göra. Mm. Jag köper Norman Story. Ja, hon måste tänka på sin framtid. Genom vissa transaktioner hamnat i bryderi. Vänta 3 slag. Chans. Ja, vad står det? Gå i fängelse. Gå direkt i fängelse. Utan att passera gå. Ja, välkomna till vår lilla kollektion. Ja. Stopp. Tillbaka lite grann. Kriminalteknikerna är inte klara med sitt jobb än. Så ni får absolut inte röra vid någonting. Anledningen till att ni mot vanligheten får komma hit och titta och fotografera på det här tidiga stadiet, det är att vi behöver er hjälp. Jag ska visa er ett par typer. Ilona Stålberg, som svindlade till sig 1 miljon i italiensk valuta i Göteborg. En konstkupp. 200,000 på Djurgården. Tysk konsulinna. Har ni några spår? Nätet drar ihop sig. Så det är därför som vi behöver er och allmänhetens hjälp. Kan ni beskriva henne? Ha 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 ha
tycker inte det här är roligt längre. Var inte så romantisk. Romantisk jag. Mm. Jag gillade dig en gång. Men nu är det inte roligt längre. Tycker det är lika bra att vi skiljs åt. Nu är det väl lite väl drastisk. Det kan inte vara roligt för dig att vara tillsammans med mig om inte jag älskar dig. Det gör du nog. Jag har varit otrogen med en jurist. Ja, jag äger ju inte. Förresten har jag också varit otrogen, så jämnar ut sig. Fast hon var inte jurist. Ingen av dem, menar jag. Okej. Om vi säger så här då. Vi gör en affär av det. En schysst affär. Vi delar på bankkontot i rättvisa delar. Så kommer ju inte ur den här skilsmässan obemedlad. Ska vi säga... Jag erbjuder dig delning 50-50. Mot att vi försvinner åt varsitt håll och aldrig ser röken av varandra igen. Det blir ett jätteschysst bud. Nej. Men vad i helvete? Du marscherar ut ur den här lilla historien med ett pluskonto på 375 000, allra minst. Är inte det... Det beror på vad man kan få med sig. Hör på här nu, Kent. I en förhandling måste man ge och ta. I en förhandling är man två jämbördiga parter. En jävla skillnad. Släcker du? Om en stund. Kom ihåg en sak. Om jag åker dit så tänker jag inte skydda dig längre. Jag åker inte dit. Jag tror jag känner den här bruden. Och det här med mordet har ändrats på allting. De är efter mig som blodhundar nu. Kan du ligga lite illa till? Men de kan i alla fall inte sätta dit mig för mordet om de skulle ta mig. Så det är ju en klientröst. Jag skulle inte ha något emot att ge den bordellkongen ett blåbär. Men du tror väl inte att det är jag? Men jag skulle inte kunna mörda någon. Utan möjligen min lille styrman. Skulle du det? Sen är ju min fästman, så det räknas ju inte. Hej! Hej. Det är Oskarsson. Han hjälper oss lite här.
Han har varit statare. Förr körde han timmer som dagsverke. Vet du vad han gör nu? Nu kör han motorbåten när Kent ska åka vattenskidor. Utveckling, va? Vilket fint sted. Du som är isigt där, är du? Ja. Fast det håller inte som gömställe längre. Har du hört någonting från Leroux i Paris? Ja, jag såg på Charles de Gaulle. Han ville förresten veta vad du håll på med. Åh, den här smeten. Jag har bestämt mig för att hålla på till jag har fått mina 3 miljoner. Varken mer eller mindre. Vinda, vad är det som är så magiskt smakar 3 miljoner kronor? Ja. Jag har lagt ribban där. Man måste ju hålla sig till sina planer, annars torskar man. Och jag har planerat det här. I detalj. 3 miljoner på mindre än 2 år. Måste du väl hålla med om en ganska hyfsad nettoinkomst. Men du har ju tagit risker också. Ja, bara det att snuten bevakar huset i Uppsala hela tiden. Jag kommer inte åt ett öre. Har du allting där? Ja, allting. Utom 700 000 som min älskade lille styrman har i pant. På sitt bankkonto. 700 000 är ju också pengar. Mm. Är det svårt att lära sig flyga? Svårt, nej. Jag syns det är morsomt, ja. Pan Am flyger via Köpenhamn och Lissabon. Imorgon 12.30. Passar det? Finns det inte kväll? Nej, det är det första som går. Här får duga. Ja, jag är sjöbefäl i en båt där. Ja. Hur var namnet? Kent Corneliusson. Adress? Riddargatan 4. Och det ska vara enkel. Absolut. Vad blir det här då? Mm-hmm. Ska det betalas med en gång? Nej, jag måste via banken. Jag kommer tillbaka. Resa någonstans, han som var inne här alldeles nyss. Jag kan inte lämna några informationer om våra kunder. Vill ni förresten vara vänlig och vänta på er tur om ni överhuvudtaget ska resa? Förlåt mig, sen mycket. Jag brukar faktiskt inte tränga mig före, men ni kan inte ana hur mycket det här gäller. Jag var före. Jo, jag vet det, men det är en kassa ledig där. Förlåt. Nå? No. Jo, jag måste alltså få veta vart han skulle åka någonstans. Men varför frågar ni inte vederbörande själv? Han talar ju inte om det för mig. Men snälla ni måste hjälpa mig. Jag är med barn. Och nu sticker han. Men ni kan väl inte låta mig stå här ensam, lämnad ensam med ett litet barn. Snälla, ni kan inte säga det, snälla. Vänta lite, jag ska se vad jag kan göra. Ring efteråt, ta reda på hon tog vägen, hörru. Då ringer jag polisen.
Oskarsson! Ska han åka vattenskidor nu igen? Och jag som just tänkte slå Timotejen innan den blev blöt. Ja, det blir nog ingen mer vattenskidåkning faktiskt. Någonsin. Så jag tänkte att Oskarsson kunde ju få båten. Som tack. Båten? Ja. Den är lite stora med sig. Nej, nej, nej. Det kan jag faktiskt inte. Jo, protestera inte nu. Det är som tack för hjälpen. Nej, adjö. Jo! Oskarsson. Ja. Det är ju lika bra, Oskarsson. Tar vattenskidorna också. Det var väl en givet. Det kan ligga någonting i det. Vi ska se till att vi tar henne på Arlanda i så fall.
No, no, thank you. Men 50 timmar får du räkna med alla gånger. Ja, men det är ju bra. Det går ju på en vecka. Ja, om det vore så enkelt. Nej, sen beror det på om du ska kunna flyga på instrument. Eller om du tänker nöja med vackert väderflygning. Nej, jag nöjer mig med vackert väder. Jag brukar ha tur. Kan vi sätta igång med samma? Ja, visst. Visst. De Copenhague, Lisboa, com destino ao Rio de Janeiro. Queiram comparecer ao local de desembarque para a retirada de suas respectivas bagagens. Jo, Oskarsson. Jag tycker att, jag menar, Oskarsson har alltid varit så bussig och så tänkte jag att, ja, jag behöver faktiskt inte det här huset någon mera. Så Oskarsson får det.
Men snälla ni, det... Jo, det är säkert. Jag vill faktiskt aldrig se det här stället någon mera. Adjö. Det ska vara ungdomen av idag. Åh, gode Gud.